there, bro. Alla tre här. Lås vann, det är er. Är du också död? Han är tillbaks. Jävla god hon är alltså. Oh yeah. Ja. Nej. Oh nice. Here comes the dips. Nu alltså. Är det så? Nu är det dags att dö alltså. Dags att gå lägga sig. Time to die. Fy fan, det här eventet är crazy. Lite rätt one shot, nästan två bossar. The Deeps is crazy nu, snubbe. Det var fit på den. Vi ser om man kan få in en 10 mil kredit. You're actually so very good, yeah. Ännu mer, fy fan. Nu jävlar. Hejdå. 20 mil kredit! Omega! 20 mil. RIP sköldpadd. RIP. What the fuck? OP. How is that even? That's a bit crazy nuts right there. Det här eventet är nutty. Nutty nutty. Tell you what. Nutty. Nutty my nutty nut.